Svenska Seglarförbundet. Vi jobbar för segling tillgänglig för alla. Och idag så är vi hos segelsällskapet Kaparen här i Gottskär. Och här är det 20 stycken elever, varav några har funktionsnedsättningar och rörelsehinder, som seglar. För oss som familj så är seglarskolan här i Kaparen, att en inkluderande verksamhet, väldigt viktigt. Som alla ungdomar så tar Sara intryck av sin omgivning och lär sig utvecklas. Och det är förstås viktigt med inkluderande segling. Och jag tror att idrotten generellt fyller en jätteviktig funktion för våra ungdomar. Vad tycker du är roligast när vi seglar? Är det att styra? Eller du gillar att styra båten? Jag styr det. Ja. Han tycker det är roligt när han får styra, och ibland så vill han kanske inte köra på banan utan jaga motorbåten eller göra någonting. Men han tycker det är väldigt kul att få lov att styra och göra och pröva själv. Jag ser honom med tryck. Och jag är död. Alltså ibland blir jag svaja lite med båten. Alltså ibland är båten på svaja till sida och sida. Säger han, var inte orolig, du är här med mig. Men ibland ser jag något annat. Ja, det absolut roligaste med att ha den här verksamheten i allmänhet, det är liksom att se att alla kan sticka ut och segla liksom. Och att alla får ha den upplevelsen att vara ute på havet och känna hur det forsar med vågorna och hur det skvätter och hur man har kul helt enkelt. Och den liksom, naturupplevelsen som man får dessutom. Det är det som jag tycker är det roligaste med det här liksom. När man har fysiska och kognitiva funktionsnedsättningar så upplevs det ofta för både barn och föräldrar som stora hinder för att vara med och utöva segling. Men seglingen är en fantastisk sport där du utvecklar både kropp och knopp genom vågor och vind.